42 tål beskriv det vita och röda området med olikhet. Så ser vi ska leta efter först den här. Den röda. Så har vi röda. Så har vi y. Är lika med negativ x eller? Okej. Varje gång jag ett steg till höger och sen ett ner. Så. Så det är därför negativ x där. Så den vita nu då. Så har vi y är. Det är ovan på linjen. Så det måste vara större eller lika med negativ x. Ska vi titta på b, röda. Så har vi varje steg. Ett fortfarande så har vi y är lika med x minus 2. Därför här är det m. Okej. Okay. Och det vita. Så har vi y. Det är under. Så det måste vara mindre än x minus 2. Jo, någon kom i mitt rum. Okej, okay. Då är det nu då. Okay, vi tittar på den nästa. Det är röda först. Röda linjen. Så har vi ett steg där och en halv. Eller två steg och en hel. Okej, okay, precis. Så har vi y är lika med. Vad heter den då? Negativ. En halv x. Addera med 2. Så har vi nu den vita. Så har vi y är ovan på linjen. Det måste vara större eller lika med. Därför är det heldragen linje. Negativ en halv x. Addera med 2. Oftast ju skriver de i allmän form. Så om jag adderar båda led det här med x. Det här med x. Så får jag y plus x är större. Eller x plus y kanske. Det är bättre. En bokstavsordning. X plus y är större eller lika med 0. Och den här om vi subtraherar båda led med x. Och med adderar med 2. Så minus x adderar med 2. Så har vi negativ x adderar med y adderar med 2. Den här är 0. Ja. Där också jag har inte skrivit. Är mindre än 0 då. Men oftast vill man inte ha negativ där. Så om jag multiplicerar båda led med negativ 1. Så har jag x minus y minus 2. Är större än en negativ. No. Så. Den nästa. Här. Om jag multiplicerar båda led med 2. Så har jag 2i minus är större eller lika med negativ x. Addera med 4. Så om jag adderar med x och sen subtraherar med 4, båda led, adderar med x, subtraherar med 4, så har jag x adderar med 2y, adderar med 4, är större eller lika med 0. Så det beror på, om jag är din lärare så det är okej för, det redan räcker för mig att du kunde dessa. Första, det är den som jag har gått igenom innan. Men jag vet inte vad säger er bok. Vi ska bara titta. Vad säger er ändå? 42.12. Ja, det räckte det första början. Men om de säger att ni ska skriva det i allmän form, så det måste ni göra på det här sättet.